Välkommen till en ny video på vår kanal. Idag blir det en storytime hur jag och Robert träffades. Inte illa. Nej. Vi blev tillsammans 2018, den 18 maj. Ja. Ja. Vill du börja? Nej, men du får gärna börja så fyller jag i. Ja. Nej, men det började i alla fall med, kort sagt, att vi började, eller vi träffades via Instagram. Det var så vi tog kontakt med varandra. Ja, precis. Det var första kontakten. Jag gillade en bild, du gillade en bild. Och... Jag kom ju upp i Roberts flöde. Och då likade han, alltså gillade en bild. Precis, för du var ju, eller är sponsrad av ett kosttillskottsföretag som en kompis till mig, ja men han känner ägaren och har sålt det här kosttillskottet i många år så. Så då gillade han en bild på dig eller flera och sen så, ja. Så dök jag upp där och då började du gilla några bilder och så gick jag in på han och gillade några bilder. Och sen så började du följa mig, jag började följa han. Jag kommer ihåg det, för jag jobbade på kvällen, så kom jag hem. Det gjorde jag ju med flit. La jag ut en bild för jag tänkte att det här kommer han nappa på. Alltså du fiskade? Ja, men det var... Jag tänkte att det här kommer han svara på. Och det gjorde han. Och då började vi... Jag nappade direkt, tydligen. Så jävla roligt. Och då började vi prata väldigt mycket. Vi skrev väldigt mycket och så. Och sen så tog det bara någon dag senare så då pratade vi i telefonen för första gången. Ja, precis. Och vi pratade ganska länge och fortsatte prata ganska länge. Vilket var ganska unikt för oss båda egentligen. Jag fokuserade väldigt hårt på jobbet så jag jobbade väldigt mycket. Jag hade absolut inte tid att dejta eller prata i telefon eller någonting. Men du fick mig att ändra på mig ganska snabbt. Ja, men det var samma sak för mig också. Och vi pratade 3 timmar, ibland 4 timmar per dag. Så direkt när vi slutade jobbet så pratade vi länge. Och vi planerade också väldigt tidigt där. Eftersom att Robert bodde inte i Stockholm. Du bodde lite överallt, men du bodde ju då... Då jobbade jag i Jönköping och bodde i närheten av Skövde. Så att det var ju antal timmar bort. Många timmar bort här från Stockholm. Då pratade vi väldigt snabbt om att vi skulle börja ses helt enkelt. Och då planerade vi in det helgen efter där, för jag jobbade ju då på helger och så ibland. Och då pratade vi i alla fall varje dag i flera timmar. Och vi pratade verkligen om allting som man kan prata om. Så att vi började sätta ribban väldigt högt liksom. Ja, men det blev ju så att vi verkligen föll in i det för att vi klickade ju väldigt snabbt. Otroligt snabbt och bra. Ja, verkligen. Och sen så, eftersom vi la så mycket tid efter jobbet och kanske även en del under arbetstid ibland med lite meddelanden och sånt, så lärde vi känna varandra väldigt snabbt och vi klickade ju som sagt väldigt bra och då blev det liksom ett starkt band, alltså en stark nyfikenhet från början så ville vi ta reda på snabbt om det var någon idé att fortsätta lägga så mycket energi eftersom vi bodde så långt från varandra just då. Ja, och vi verkligen prata om allt. Till och med som Robert frågade, men dina svagheter, vad var det då? Vi pratade verkligen om allt från grunden, både det positiva och negativa om oss själva. Vilket man fick ett helt annat djup av vem personen var. Och när vi väl den dagen skulle bli att det kom upp till Stockholm så alltså jag blev så extremt, jag har väldigt svårt att bli nervös. Då var det, nu blev jag mer nervös nu mot förut, men då var det första gången jag blev nervös på länge liksom. Och då kan jag ändå liksom komma upp på scen och sådär, jag inte bli nervös, men då var jag skitnervös. Jag kände bara så, gud vad håller jag på med? Då skulle det komma upp till Stockholm. Precis, bjuda upp en främling till Stockholm. Och då skulle vi träffas i T-centralen. Och ni som har varit på T-centralen, eller T-centralen, det är väldigt stort. Så skulle vi samlas där uppe. Och så sitter jag och väntar på Robert och ska smsa med honom samtidigt. Vet hans tåg kommer komma in snart. Och jag tänker bara, han kommer komma in där borta. Men det jag inte tänker är att
att där jag sitter så finns det en rulltrappa precis bara några meter framför mig. Det tänker inte jag alls på att han kommer kanske komma upp där eller komma upp där. Jag tänker på att han kommer komma upp där borta. Och sen så dyker han upp där i rulltrappan bara några meter framför mig. Och det gick så extremt fort så han är ju inte liksom tänka. Så det första jag gör när vi möter varandras ögon är ju liksom att jag sätta händerna, hon ser mig och sen så ler hon lite, sen så sätter hon händerna för ansiktet och sen sätter hon ansiktet mot knät bara. Ungefär så att jag skulle kunna gissa att hon säger åh nej. Jaha, okej. Ja, vad kul. jag fick panik så jag blev så herregud så här. Och det var så här, och så kommer det bredvid mig och jag liksom ställer mig rakt upp på en gång så jag får liksom så här börja liksom blev lite yr för att jag ställde mig så fort liksom. Så jag sa, nej men gud jag måste sätta mig. Och så satt jag med och det stod det bredvid liksom, hade ingen aning vad var det för reaktion liksom. Jag visste ju så att du var nervös så, men ja, det var, för mig var det lite kul ändå. Ja men du blev nog mer så skönt att hon är nervös, då behöver inte jag tänka så mycket på det. Ja, jag var inte så nervös faktiskt. Jag tror det blev lättare för mig när du var nervös. Ja, men precis. Och sen så började vi gå iväg och så. Och jag var ju fortfarande så här, när det stod ett övergångsställe, jag var ju tvungen att säga, jag måste bara kolla bort så här. Jag var så jäkla... Du sa till och med. Ja, jag sa ju det. Jag säger liksom, jag la upp en bok. Så att jag säger ju liksom, jag måste bara kolla bort. För att det... Så jag liksom vi står ju bredvid varandra. Så ställer jag liksom, jag måste bara kolla bort liksom, för att lugna mig liksom. Kul. Och vi sa det innan också liksom, att eftersom vi pratade så himla mycket och man kände verkligen så här att det känns som att vi har känt varandra betydligt längre än vad vi hade gjort. Precis, just eftersom det du sa att vi pratade så många timmar om så mycket också. Det var inte det här vardagliga snacket bara, men vad har du gjort idag? Utan mer just i syfte att lära känna varandra för att vi var väldigt nyfikna på varandra. Det gjorde ju att vi fick ett väldigt starkt band så innan vi ens hade träffats. Och det var lite som du sa innan, därför hade vi ganska höga förväntningar på varandra och hela situationen när vi väl träffades. Vilket vi också sa liksom, om vi inte klickar i verkligheten då blir man ju riktigt besviken. Ja. Så vi sa det till varandra, jag blir jättebesviken om du inte är så bra som jag känner eller tror att du är. Så vi båda sa det, så att vi hade väldigt förväntningar på varandra. Ja. Men för att knyta an lite till där vi var i historien efter det här övergångsstället, för det var precis efter vi hade kommit upp från centralen ett par 100 meter därifrån eller vad det kan vara. Då hade vi bestämt redan innan att vi skulle gå och träna tillsammans då. Så det var ett ganska bra beslut för att då blev jag bekväm. Ja, precis. Och sen så... Där känner jag mig hemma. En avslappnande miljö för oss i alla fall som är väldigt... liksom, det är vår lilla kyrka liksom. Och där kan man svettas och må bra. Ja. Så att det gick väldigt snabbt där att... Ja, det var ett bra beslut att vi gick och satt oss tänkte jag säga. Gick och tränade. Ja. Så att då blev det väldigt nära. Ja. Så att det här blev det första riktiga att jäkla kyss. Ja, absolut. Så... Ja. Ja, verkligen. Alltså, det är verkligen så här, skaffa ett rum. Det var på den jäkla nivån. Alltså, så att, och sen... Ja, man kan säga att vi klickade extremt lika hårt i verkligheten också. Sen så det var skönt. Ja, och sen så... Ja, men så vi över och sen så gick det väldigt snabbt också att... du kom ju nästa helg kom du upp igen. Och då blev det bara en slump att det blev så, men vi drar hem till mina föräldrar. Ja. Och där så träffade de mina föräldrar för första gången, vilket också är väldigt galet att det är andra gången jag träffar den här personen och jag ska redan då introducera han till mina föräldrar som betyder extremt mycket för mig. Och jag sa det själv till honom att det här är väldigt viktigt för mig, som de betyder så mycket för mig och jag tycker redan nu visa upp dig liksom. Ja, det gick snabbt där också, men... Det kändes bara så himla rätt. Precis, det var ju liksom...
jag tror åtminstone jag var ju kär redan innan liksom på något sätt. Och allt bara bekräftades när vi träffades. Så att, alla bitarna bara föll på plats. Ja, det kändes naturligt väldigt snabbt faktiskt. Väldigt, alltså helt galet. Och redan att både du och jag var väldigt öppna med på sociala medier och så liksom, att vi träffades och så liksom. Och sen så åkte vi ner till, bara helgen efter där så åkte vi ner till Kalmar där Robert kom ursprungligen ifrån, träffade din mamma, var myste runt där, bodde hos henne. Och det roliga med allt, eller roliga, det är att alltså ingen av våra vänner, familj frågade oss någon gång, bara, går det inte lite fort här? Nej, det var ingen som tvekade på backen, men faktiskt bara för att det är liksom, du är ändå en främmande och jag är en främmande och vi verkligen alltså, trycker in oss i varandras familjer och liksom. Ja, och precis. Jag tror ju att jag vet ju att de såg någonting som de inte hade sett förut och det. Ja, precis. Vi var nog ganska tydliga med hur vi kände och så att då kanske det hade blivit lite fel att slänga in en brasklapp. Ja, precis. Ja, men faktiskt. Men, ja. Så. För grejen är att jag tror det var, ska vi se här. Det var andra gången Robert kom till Stockholm så drog du upp det här med jobb i Stockholm. Och det sjuka är liksom, det är bara liksom flika in när vi sitter och käkar lunch. Så säger du bara, men lite jobb i Stockholm och kikat på det och så här. Och så säger jag bara, men sök då. För att det finns så många jobb här uppe i Stockholm för Robert. Och så sa jag bara, men testa sök då. Och liksom, alltså bitarna bara föll på plats att det skulle vara vi. Alltså det är så sjukt när man tänker exakt. efter. Ja, men det gick ju väldigt snabbt. Det är sjukt på många sätt just eftersom att jag hade ju liksom kämpat med skolan under många år så, och utbildat mig och hittat. Efter jag gick klart universitetet i ganska sen år så då ville jag hitta det bästa jobbet jag kunde hitta i Sverige. Så då tänkte jag att oavsett vart i Sverige, alltså det spelar ingen roll, bara hitta det bästa jobbet. Och då hittade jag ett jobb i Jönköping, det var därför jag flyttade dit. Jag hade ju inte Kotte där eller någon i närheten. Så då flyttade jag dit, hittade ett jättebra jobb. Jag hade jobbat där i 3,5 år, eller lite mindre när vi träffades så. Och sen så helt plötsligt så började vi prata om att söka jobb i Stockholm och sådär. Så det är ju liksom att ens våga rubba på drömjobbet. Men det kändes också sådär naturligt som du sa liksom att man kan väl testa söka för skojs skull. Det finns så häftiga jobb i Stockholm så. Och sen så slängde jag iväg en ansökan efter ett tag då. Efter vi hade träffats ett par gånger. Nej, det var typ det var andra gången så började vi prata om det. Sen var vi nere hos din mamma. Och sen bara kanske och så blev det midsommar där. Något precis. Som du gjorde för sig. Ja. Då hade vi träffats ett par gånger då. Ja, precis. Ett par gånger. Ja, visst. Och sen så började jag skicka lite ansökningar och du fick ju natt på en gång på allihopa. Alltså alla du skickade så fick du svar. Ja. Och då åkte du väldigt många vänner upp till Stockholm, vilket bara var plus för då fick jag ha honom här. Ja, visst. Ja, men det var smidigt så. Och du hade till och med nycklarna. Och du överraskade mig någon gång också. Ja. Var här. Ja, visst. Det var lite kul faktiskt. Men och sen så gick jag på ett par intervjuer och sen så i princip alla var intresserade eftersom jag har ett sånt yrke där det är efterfrågan. Ja, precis. Det finns fler jobb än vad det finns ansökande. Så då var det ju mer sådär liksom att okej, men då kanske vi ska göra det här då, eller vadå? För att tydligen så är det bara att välja jobb här uppe, i princip. För dig? Ja, visst. Ja, visst. Men så fick du ju jobbet. Ja, så då förhandlade jag med ett jobb på ett försäkringsbolag och sen så bestämde vi oss för att men vi gör det här. Och sen så bara kort efter det så la du ut din lägenhet på för hyra ut den. Ja. Det gick extremt fort. Precis. Så då kom du upp här. Vi blev tillsammans typ på en gång. För det var någon vecka innan där så träffades vi första gången så blev vi tillsammans.
väldigt snabbt. Ja, och precis. sen så flyttade du upp där. Jag tror jag började på jobbet i december tror jag. Eller november. Var det inte något sånt? Nej, absolut. Det var ju i slutet av sommaren. Ja, okej. Jag tyckte jag läste det. Ja, men det var efter sommaren i alla fall. Ja, för du flyttade ju upp här. För jag hade ju ett par månaders uppsägningstid och så också. Det kanske det var. Men hur som helst så gick det väldigt snabbt i alla fall. För jag hade inte 3 månaders uppsägningstid i alla fall. Jag kommer inte ihåg riktigt, men det gick väldigt snabbt. Och jag kommer ihåg när för vi träffades ju medan vi väntade på den där uppsägningen och så tog du ut mycket semester där på sommaren och så. Just det. Ja, men så var det. Ja, men det var så det var. Precis. Ja, det är helt rätt. Jag hade ju typ 7 veckors semester. Ja, men något sånt. Så. Ja. Hur som helst så flyttade jag ju upp väldigt snabbt. Och det som är intressant i det här är att men du var ju väldigt inbjudande och sådär, fast i en stor risk att eftersom vi inte hade bott ihop mer än på helger sådär, så det är stort risktagande från dig och samtidigt var det stort risktagande för mig, för jag sa ju upp mitt dåvarande drömjobb i alla fall för att flytta upp här utan något skyddsnät. Ingen skyddsnät. Jag menar, jag skulle lika med om... För jag sa det till Robert, det var skönt så här, gud, jag kanske är sjuk i huvudet så här. Jag har ingen aning om vem jag är, så skrattade jag så här. Och Robert sa också bara, du har ingen aning vem du bjuder in liksom. Så här, skämtade vi liksom. Ja, precis. Men vi var ju liksom så... Ja, vi var övertygade. Vi är övertygade att det här kommer gå riktigt bra. Vi tvekade inte en enda gång. Nej. Och det är det som, jag känner bara så här... Om du träffar någon om det känns bara så himla rätt, då kan det vara den rätta, eller det kan vara så rätt, eftersom att för oss så tvekade aldrig på att det går lite för fort för mig eller för dig, eller vi liksom var på samma nivå hela tiden och var väldigt öppna vad vi tyckte och tänkte. Och, precis, tricket är väl att lära känna varandra väldigt djupt. Precis. Om man ska göra en sån sak. Och det lyckades ju för oss. För jag kände ju aldrig några tvivel liksom, eller någon oro, fast att jag tog stora risker och du tog stora risker, utan det var liksom, det var ju kärleken som gjorde att alla tvivel liksom suddas ut. Nej, men precis, så att den sidan som jag fick se från början, den fick jag även se sen. Så det var ju inte någon fasad eller så, för vi båda var väldigt så här är jag, om du inte gillar det så gillar du inte det. Från början. Vilket därför allting gick så himla fort. Vi liksom visade inte någon fasad eller så. Vi visade alla bra sidor, dåliga sidor på en gång. Och vi älskade det. Ja, precis. Så det var väl egentligen lite hur vi träffades. Väldigt häftigt så att man kan träffa någon via nätet och sen prata i telefon och få en sån djup kontakt och sen så bara liksom ta stora risker och sen bara lyckas det jättebra. Och sen så helt plötsligt så sitter man här med 2 barn. 2 barn och alltså verkligen. Häftigt. Det är så otroligt häftigt och jag är fortfarande så evigt tacksam för Instagram. Precis. För mitt liv, min familj. Jag har upplevt så fantastisk tid och jag vet och är så peppad på vad som kommer komma härnäst. Ja, det är häftigt. Jag tänkte på det lite tidigare idag faktiskt, just att det händer så otroligt mycket i vårt liv och det har gjort det ända sedan redan innan vi träffades, nästan precis när vi träffades så tänkte jag, men så sker nog i allas liv. Så jämför jag med mitt egna liv innan så bara nej, det hände ingenting roligt under många år i princip. Så att det är häftigt att få vara med om det. Och sen så få dela den upplevelsen med dig. Våra barn. Ja. Jag vet att jag är lika lycklig och jag skulle säga att vi är fortfarande kär. Men det vet jag. Nej, jag är kär. Hej då. Tack så mycket för att ni tittade. Hoppas att ni uppskattade den här typen av videon. Och glöm inte att likea och prenumerera om ni inte gör det. Så ses vi nästa gång.
Ja. Hej då. Hej då.